Hej på er där ute! Välkommen tillbaka till min lilla kanal här på YouTube. Så idag har vi en gäst som heter Kimmy Power. Hej! Hon har en kanal som heter Kim Power. Hej! Som ligger i videobeskrivningen. Och idag ska vi titta på en bot som Microsoft har skapat som heter Murphy. Ja. Hittas här, projectmurphy.net. Jag kan lägga den i videobeskrivningen också. Yeah. Den här botten kan man installera i Skype, Messenger eller Telegram. Jag har ingen koll på Telegram. Nej, jag har ingen aning heller. Finns i Kick och Slack snart då, kan vi se. Men den här botten kan man fråga olika saker. Till exempel som det står här: what if Beethoven was a rockstar? What if Kim Power had a long neck? Ja. Till exempel. Kanske inte Kim Power, vi får se. Och jag har lagt in den här och testat lite där. Jag har skrivit lite skit då. Så vad tar vi först då? What if Donald Trump had a long neck? Vi ska prova den. Ja. För jag vet inte ifall det finns en bild på någon som har en lång nacke. Men vi ska se. Jag tror nog absolut att vi kommer få en. Vi ska se. Jag kan föreställa mig sån där. Okej, det var inte det jag föreställde, men det blir bra. Och då får man då alltså... Snacka om lång nacke, verkligen. What if UFO6M typ var en kvinna kanske, eller var... Was a woman. Ja, precis. Det där är alltså jag. Vem är det där? Jag tror att det är... Det ser ut som en av norrmännen som var med när vi spelade in Landskampen. Mm. Kan det vara det att den har sökt på Google, hittat en bild där jag är liksom taggad som UFO6M, och så har den, så bara tog jag något ansikte, alltså who knows. Ja, precis. Men den här, vi provar den här, för den här då, kan det kanske är mer chans för du och jag är på bilder tillsammans, så då ser den bara två ansikten och ja. Men alltså, what? Men jag, det är min bild. Det är din bild faktiskt. Vad roligt. What if Kimmy Power had white hair? Ja, okej. Men det är inte ditt ansikte, nej. Nej, det är inte mitt ansikte. Jag ska inte ens klicka upp det där. Oj, nej. What if Arnold Schwarzenegger was tall? Ja, det är ganska lång. Nej. Jättelång. Jättedåligt. Ja, skitdåligt. Gammal tant. What if Arnold Schwarzenegger was Sylvester Stallone? Det var bra. Det var jätteroligt. Men det är alltså vad synd. Shit. Och gud vad ful. Det är alltså... Nej, vad ful alltså, shit. Ja, men det är så han skulle se ut. Men då sitter han och gör den här grejen, alltså den här roboten nu då, Murphy. Sitter ja, han den sitter kombinerar. De, ja, den morfar ihop ansikten. Ja, vi tar någon ifrån Sverige. Så, what if... ja, men typ så här, så vi tar någon youtuber. Ja, vi kan prova det. Vi kan prova, precis. Men vad har vi för YouTube? Cytros till exempel. Tapes tänkte jag på. Ja, men ta Tapes. För det lär finnas mycket bilder på Tapes, tänker det jag. Det gör det nog garanterat. What if Tapes... var president, was kanske? President. Det är en tecknad Tapes! Som är president! Vilken då... Det lika... Murphy delar ett foto. Ja, delar. Nej, men vad... Men vad är det här? Nej, alltså... Va? Det är alltså... Tapes som är dig. Ja, den hittar ett ansikte på den. Åh, oh, alltså... What if... Tapes was a cat. Det är katten i hatten. What if a dog was a cat? Du ser internet där du. Det var ju ja precis som du sa jättesnabbt där. Men här finns den där bilden. Det är jätteful. Alltså. What if kungen was Silvia? Jag bara, var en ko? En ko är bra. Där är kungen som Silvia. Och den där Silvia vet jag inte riktigt vem det är, men ja. What if Mario var Luigi? Nej, skoja, det är jättetråkigt. Ja, men det är jättetråkigt att spela. Så skulle det se ut då. Det här är alltså Mario som Luigi. Han har näsan här, en mun. Sen kommer någon sorts, typ, en mustasch här, eller? Och sen kommer en till mun här. Alltså... Den funkar inte så jättebra den här. What if Psy was... En annan artist. Justin Bieber. Justin Bieber. Bieber. Så funkar det. Jag tror säkert att det är hans sci, för jag är inte så stor och kollar vad han ser ut. Det är bra. What if Elvis was Justin Bieber? Det kommer inte bli så stor skillnad, tror jag inte. Nej, det var det inte. Men varför ta en svartvit bild på Elvis? What if Elvis had long hair? Long hair? I don't know. What if Elvis had long hair?
Troligtvis så här skulle det sett ut. Nej, det lite konstiga proportioner, men det var i alla fall rätt vänt med ansiktet. Det på var något det sätt. Faktiskt, det var bra gjort. Men någonting säger mig att det är inte är riktigt så här. What if the sexen had long hair? Ja, oh. what if? Det måste ju vara någon norrman eller någonting. Det är inte jag. Justin Bieber was Donald Kim Power. Trump. Okay. Jag är ju nyfiken. Det känns lite som att sitta med den där anden i lampan som man kan göra så här. Ja, just det, ja. Den ja. Till det här passar ganska bra. Han ser lite mer bebislik ut nu, de här runda lena formerna liksom. Precis. Det är han som ung då. Men om jag skulle möta Justin Trump i en gränd, jag skulle inte göra mig särskilt bra. Nej. What if a pet rat had a klänning? Vad? Kan man fråga det, tror du? Ja, what det if kommer, a pet bara, rat had det kommer a bara komma en vanlig bild på en råtta som har en klänning. What? What if tapes had a dress? Det är samma klänning, ja. Ja, det gjorde den. Och samma tecknare. Precis. Det blir lite South Parker hela, tycker jag. Tycker du? vi kan göra så här, precis. Vi gillar den här. Så mycket väg. Vi gillar. Vi vill se en till bild på tapes i klänning. Ah, ja, okej. Okay. Det här har vi tapes i klänning. Den var finare. Ja, det var. Ser lite mer naturligt ut. Det här är din nästa tumnagel tapes och idé till din nästa video. Ja. What if PewDiePie was a dog? Mm. Undrar om hon kommer ta Edgar här nu. Ja, alltså det är ju inte så konstigt han här. Han är så jävla onöjd i den där dräkten. Ja, jag har pruttat eller något sånt. Ja, dräktar som fan. Jag tycker vi gör så här. Ja, vi skickar iväg, vi vill se en till PewDiePie-hund här. En korv! Alltså, hot dog! Han är ju minst lika onöjd i hunddräkten. Han är inte nöjd med vad han gör i livet. Ta en till. Ja, jag ska. Men det är fel, det ska vara det. Vad fin det var. Fick jag Justin Bieber-hår. What if Stamsite was en björn kanske? A bear. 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 Bear är ju örn. Stamsite, allihopa. Stamsite. Det ser ni. Stamsite är egen hög person. Jag tänkte om den kan stå här. Typ att de byter ut ansiktet. Här, change the face. Precis. Då tar vi, vilken var där då? Det är en jätteledsen där. Fortfarande inte Stamsite. Det är fortfarande den andra okända som jag ingen har. Vi tar UFO-sexen igen då. Och så change face. What if UFO-sexen var? Was a YouTuber. Cat. Was a YouTuber. Då har vi det felaktiga ansiktet. Så då tar vi den där då. Didn't like it, change the face. Nej, det blev jättefel, change the face. Du får change the face. Den fattar inte vad vi vill ha. Men det får fortfarande samma face. Du fattar inte det här. Men är du säker på att vi gör rätt då? Men alltså, nu har vi suttit här i typ 17-18 minuter. Tack så mycket för att ni har tittat på det här. Det var jättesnällt att ni kom och kollade på det här. Vi försökte. Ja, precis, det här var ju kul. Det här var kul, what if Barack Obama had a little lamb. Ni får jättegärna tumma upp den här videon, så kommer vi ses imorgon. Gå in på Kimmy Powers kanal också, titta på honom. Här har vi Barack Obama som har ett litet lamm. Det var fint. Det var enda gången den här fått rätt. Tack så mycket här nere. Tack Murphy för att du visade mig den här bilden. Det var fantastiskt. Nu slipper jag photoshoppa det här. Jag hade tänkt att lägga ner 3 timmar på att photoshoppa en sån här bild, men nu slipper jag det faktiskt. Ni där hemma får jättegärna återkomma imorgon då det händer något helt annat. Så, hej då! Hej då!